Som vi sett i avsnittet om energiförsörjningens betydelse har den svenska kärnkraftsutbyggnaden haft en stor positiv inverkan på det svenska välfärdssamhällets utveckling och på vår förmåga att drastiskt kunna minska utsläppen av miljöfarliga ämnen. Vårt kärnkraftsprogram skapade också förutsättningar för en världsindustri. Och trots detta har kärnkraftsprogrammet ifrågasatts och än idag är kärnkraften föremål för en livlig debatt. Och vi ska i det här avsnittet gå igenom dels hur den svenska kärnkraften utvecklades från 1969 och framåt och även då prata lite grann om kärnkraftsmotståndet. Under 60-talet blev det mer uppenbart att såväl miljön som ekonomin talade för kärnkraften. Och det blev privata Oskarshamns Kraftgrupp AB, eller OKG, tillsammans med ASEA som kom att bli vägledande för den första lättvattenreaktorn i Sverige. Ett arbete som också fick stora konsekvenser när det gäller kompetensutveckling och framväxten av en svensk kärnkraftsindustri. För det storskaliga reaktorprogrammet skapades 1969 bolaget Udkom för att tillverka de stora och tillverkningsmässigt mycket komplicerade reaktortankarna. Bolaget var ett samarbete mellan svenska staten, Uddeholm AB och amerikanska Combustion Engineering. Och Uddeholm levererade under årens lopp 15 reaktortankar. På uppdrag av OKG började att 1966 projektera det första svenska kärnkraftverket med lättvattenteknik. Staten ville dock inte helt släppa inflytandet över utvecklingen och 1968 tog man kontakt med ASEA och man inledde förhandlingar med företaget som så småningom ledde fram till att det halvstatliga bolaget ASEA Atom bildades. Och därmed startade ett enormt samhällsprojekt här i Sverige. Oskarshamn 1 beställdes 14 juli 1965 och den 1 december 1971 kopplades reaktorn in på kraftnätet. 1969 fick Asea-Atom uppdraget att bygga Oskarshamn 2. Inkoppling på den nätet skedde fem år senare, i oktober 1974. Oskarshamn 3 var Oskarshamns kärnkraftsverk största reaktor. Bygget inleddes 1980 och reaktorn kopplades till elnätet den 3 mars 1985. År 1969 beställde Sydkraft AB Barsebäck 1 från Asea-Atom till en kostnad av ungefär en miljard kronor. Den 15 maj 1975 levererades den första elen ut på nätet från den reaktorn. 1970 beställde Sydkraft Barsebäck 2 från Asea-Atom och reaktorn togs i drift 1977. Bägge de här två reaktorerna är idag avställda och detta gjordes för Barsebäcks del 1999 och för Barsebäck 2 2005. Första spadtaget till Ringhals 1 togs 1969 och är den enda reaktorn i Ringhals levererad av Asea-Atom. Ringhals 2 beställdes samma år som Ringhals 1, men är en reaktor från Westinghouse och driftsattes 1975. 1971 beställde Vattenfall ytterligare två reaktorer från Westinghouse, Ringhals 3 och 4, som började byggas 1972. Under en tidsperiod då byggnation och driftsättning av alla fyra reaktorer i Ringhals pågick var Ringhals en av Europas största arbetsplatser. Alla reaktorerna i Forsmark kommer från ASEA Atom och Forsmark 1 och 2 beställdes bägge 1971 medan Forsmark 3 beställdes samtidigt som Oskarshamns 3 reaktor och togs i drift 1985. I den här tabellen finns alla reaktorer som producerat el på kommersiell basis i Sverige. Och som framgår lyckas alltså Sverige driftsätta 12 reaktorer inom loppet av endast 13 år. Vi ska nu ta oss en titt på det motstånd mot kärnkraften som växte fram under 70-talet och som än idag påverkar Sveriges energipolitik. Det var inte risken för allvarliga olyckor utan mer avfallsfrågan som kärnkraftsmotståndet riktade in sig på och att kärnkraften ansågs storskalig, vilket gick emot rådande politiska idéer i vissa tongivande kretsar. Den 28 mars 1979 inträffade olyckan med kärnkraftverket Three Mile Island utanför Harrisburg i USA. Olyckan fick en mycket stor uppmärksamhet naturligtvis och även i Sverige. Det skulle senare visa sig att utsläppen var marginella och att det ingen skadades av strålningen. Socialdemokraterna som tidigare var positiva till kärnkraften begärde redan någon vecka efter olyckan att Sverige skulle folkomrösta om kärnkraftens framtid. I folkomröstningen den 23 mars 1980 gick Sverige till val med tre förslag, linje 1, 2, 3. Även om linje 1 och 2 förespråkade ett fortsatt kärnkraftsprogram och linje 3 var ett bestämt nej mot kärnkraft kan man konstatera att i grunden var alla tre linjer avvecklingsförslag. Det fanns inget alternativ som var för en fortsatt utbyggnad. Folkomröstningen blev en seger för linje 1 och 2 med 58 procent av rösterna och innebar att Sverige skulle fullfölja det pågående programmet med 12 kärnkraftreaktorer. Hanteringen av det använda kärnbränslet har alltså varit kritiserat och ifrågasatt och vi ska nu ta oss en titt på hur man i Sverige hanterar det använda kärnbränslet men även driftavfall. De fyra kärnkraftsbolagen skapade 1976 projektet Kärnbränslesäkerhet, eller KBS. Projektet ledde fram till att tre rapporter skrevs, KBS 1, 2 och 3, och som alla rörde slutförvaring av högaktivt avfall. Inför laddningen av Oskarshamn 3 och Forsmark 3 1985 konstaterade regeringen att KBS-metoden i sin helhet i allt väsentligt kunde godtas med hänsyn till säkerhet och strålskydd. KBS-3 innebär att använda bränslet placeras i kopparkapslar som är omgivna av bentonitlera, slutdeponeras ungefär 500 meter ner i urberget. Planen nu är att slutförvaret ska förläggas till Forsmark och att anläggningen ska vara redo att ta emot de första leveranserna av kärnbränsle för slutförvaring någonstans i början av 2030-talet. I det svenska systemet ingår också ett centralt mellanlager, KLAB, för att använda bränsle och ett slutförvar för lågt och medelaktivt avfall, SFR. KLAB placerades i anslutning till Oskarshamn kärnkraftverk och driftsattes 1985. Och slutförvaret för låg och medelaktivt avfall, SFR, driftsattes 1988 i Forsmark. I SFR förvaras allt driftavfall från kärnkraftverken, även radioaktivt avfall från sjukhus, forskning och industri. Och för transporter mellan de svenska kärntekniska anläggningarna används idag fartyget MS Sigrid. Enligt den så kallade finansieringslagen där är det kärnkraftsföretagen som ska stå för alla kostnader för att ta hand om och slutförvara kärnkraftavfallet. Och även bekosta rivningen av kärnkraftverken och andra kärntekniska anläggningar. Sedan mitten av 1970-talet avsätter kärnkraftsföretagen därför pengar i den så kallade kärnavfallsfonden för att täcka de här kostnaderna. Det finns även andra särskilda avgifter som kärnkraftsindustrin betalar in till staten och som vi kan se på den här bilden.